Hur har det gått med våra planer på att ta över den norska ismarknaden? Nej, inte så bra. Inte så bra. Det har gått åt helsike! Nu har vi hittat norrmännens hemliga vapen. Vad är det här? Ja, från den här så får de något de kallar flöte. Flöte? Det är ju det som är den norska hemligheten. Jag är bara svensk.